Tjena, tjena, vad kommer det här? Välkommen till lite mer Ranch Simulator på min kanal. Jajamensan, ni tycker om det här spelet, jag tycker om det spelet. Vi fortsätter med det här spelet, så jag ska inte snacka så mycket mer. Men skulle den här videon kunna få fett med likes och typ en prenumeration om du är ny på kanalen, så kör vi igång. Jajamensan, och jag avslutade här sist, jag har skjutit ett djur sen sist. Men jag avslutade här sen sist, jag började såga ner virke och sen tog det slut på soppa. Jag kunde inte skaffa mer virke, så det vi ska göra är faktiskt att vi ska ta den här lilla soppadunken, så. Och sen ska vi faktiskt bege oss till stan, eller man ska säga. Och sen så ska vi köpa mat till kycklingarna. Och vi ska även tanka den där dunken. Grejen är att vi har inte superduper mycket pengar, så vi får se hur det här går. Men vi ska i alla fall till Best Burger. Vi kan se det. Alltså det är dumt, det finns inga hus för det på kartan. Vi ska i alla fall till Best Burger och sälja det där köttet. Och förhoppningsvis få lite cash. Vi ska se, vi har ingen ljud på att komma på. Så, och förhoppningsvis få lite cash från köttet som är från djuret vi sköt. Och sen ska vi tanka. Så att vi kan såga ner virke. Kan vi inte såga ner virke, och då kan vi inte bygga hus. Kan vi inte bygga hus, ja då kan vi inte göra någonting. Så, ja okej. Och dör kycklingarna. Ja, då har vi inga ägg heller. Jag vet inte ens. Åh, där är djur. Talmis. Talmis. Jag suger på det här. Ja, det kommer jag väl få sota för i kommentarsfältet, men då ska vi se här. Jag tar det lite lugnt då. Kan han bara sluta hoppa så fort jag tar fram min pistol? Han är träffad. Lägg dig ner. Nu, tack. Skjuta 40 jävla skott för att jag missar. Där är det ju. Vi ska ju på. Vi ska ju för fan. Vänta va? Ja, vi ska dit. Seriöst. Vi sköt ett djur precis bredvid. Nice. Vi sköt ett djur precis bredvid destinationen. Det är rätt schysst. Ska vi se om vi kan hitta han där. Så ska vi bara skinna honom här. Ta hans lilla meat. Lägga lite. Det här var en stor jävla köttblaffa. Förhållandevis får vi bättre pengar idag än vad vi fick sist. Men det återstår att se. Jag är som sagt bara ute efter att få pengar. Sen skiter jag i hur mycket det är. Alltså, vi kan inte tänka på profit och allt sånt där. Sitta och hålla på mat och allt sånt där. Utan det får vi göra sen. Får vi göra. Så vi ska se. Vi parkerar här. Det blir bra. Lastar av det mitt. Oj, måste nog ligga i Arian. Så, då ska vi se hur mycket allting ligger inne. Ja, den där var jag lite osäker på. Så, och sen får vi se hur mycket cash vi får. Boom, boom, boom. 0. 90. Okej. Okay. Wild meat, 90 spänn. Ah, ja, det är väl bättre än ingenting, I guess. Då ska vi åka och tanka den där dunken. Så kommer jag säkert göra så att jag åker och säljer ved och sånt också. Virka och sånt. Men det tänker jag göra sen när vi är klara med det vi håller på med. Sen, ja, vi får se, vi kanske behöver... Hoppar vi. Whoop, jädrar! Vi kanske behöver åka och... sälja virke innan. Det beror helt på hur pengarna ser ut. Men vi ska falla upp hit och tanka den här dunken. Vi kanske... Nej, vi behöver inte tanka ut UTV än va? En halv tank. Det är bra. Så folk brukar säga, jag känner min UTV. Hallå? Måste han gömma sig bakom ett trä? Tar vi slut på alla mina skott? Hallå, den här pistolen. Vart fan går skotten? Nej, vi skiter i det. Kanske inte kan skjuta så långt avstånd med en pickastol. Ja, vi springer väl efter då. Vi går rampage. Vi går loco. Då har vi en. Kanske inte ska springa 100 mil efter den. Jo, där. Så. Nice. Ja, då får vi ta bilen upp hit. Fan också, hur tänkte jag där? Ja, ja. Där är en till. Två till. Men dör då! Så den här pickadoll... Vi kommer tyvärr köpa mer ammunition alltså. Du är ju precis vid bilen. Ladda om då! Segas i Sverige på att ladda. Ja, kom hit. Kom hit, Mongo. Så, okej. Okay. Den där får jag skita i. Eller, ja, ett skott. Kommer att få köpa min ammunition alltså. Nej, vi skiter i han. Ja, jag suger på att skjuta det här spelet. Det är en sak som är jädrigt konstaterat alltså. Han får hoppa runt där. Han får klara sig. Nej, men jag suger på att skjuta det här spelet. Och det är konstaterat liksom. Det är väl, ja... Oh, ska vi se, får vi några bra köttbitar? Nej, de var ganska små. Vart kan man köpa ner ammunition? Det måste vara General Storen, skulle jag tro. Jag hoppas på att man kan köpa en större bussa sen. Så man slipper springa med en pistol liksom. Så man kan ha en stor rifle liksom. Jag vill se om vi kan hitta djuret här uppe. Där är han. Parkour-Olle jag är alltså. Då ska vi se. Där. Lägga på den på flaket. Behöver inte vara så jättenoggrann för vi ska inte köpa... Jo, vi ska köpa med en säck mat, kommer jag på. Säck mat till djuren. Det får jag inte glömma. De är inte helt slut, men det är på G. Ja, vi får gå och sälja det här först. Men, ju, kycklingarna har inte helt slut på mat, men det är på G.
Så jag tänker i förebyggande syfte så köper jag in mer. Så att de slipper dö av svält. Det skulle vara otroligt jädra tragiskt. Om mina älskade morskycklingar att gå och dö av svält. Fan är bensinstationen då? Ja, nästa gång ska jag börja zooma in för när jag ska någonstans. Så jävla stek min gubbe alltså. Glider runt i sin UTV, skiter i allt, bara live in the dream. Nu ska vi se, här ska vi tanka. Behöver inte tanka UTV:n än, nej. Får den här, når den här dit, det gör den. Put in, start, refilling. Varför står det att den är, fattar jag ingenting. Maskinen var ju tom. Var det inte tanken som var tom alltså? Jag fattar ingenting. Ah, ja. Vi ska se, det här var ett djur va? Ja det var det, men vi har ingen ammunition. Vi ska till General Store. Men först åker vi förbi Best Burger och säljer. Och sen så drar vi till General Store och köper mat till The Animals. Så idag blir det jävligt mycket åka runt. Men det är en del av spelet. Så det får vi göra. Sen måste vi komma ihåg att vi ska till och köpa mat till djuren. Alltså jag säger det 40 gånger om, för jag kommer glömma det annars. Är det banken? Jag visste inte som att det fanns en bank. Vad ska vi se? Så där, hopp av. Och så gör vi så här. Boop, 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 boop. Så, då ska vi se hur mycket cash får vi. 90 spänn, ja, lika mycket som sist. Det verkar inte spela någon roll hur stora köttbitarna är eller någonting sånt, utan det verkar vara ett generellt pris liksom. General Store ska vi nu. So the chickens can get some food. Känns väldigt important faktiskt. Skulle inte mina kycklingar få någon mat, då skulle de nog bli väldigt ledsna på mig. Jag skulle tro det. Jag tror inte det skulle uppskattas. Roadtrip kungen. Då ska vi se. Vi kan se vad fan kostar maten. Det var inte så jättemycket. Det var typ bara 10 spänn eller någonting. Vi ska se. Kan jag inte köpa hästar än? Nej. Kossor ska vi köpa så fort lagården är klar. Det var jävligt dyrt. Så ja, vi kommer nog förvänta med det. Vi köper 2 påsar. Nej. Okej, okay, jag gjorde just den finaste tabben man någonsin kan göra i ett spel när man spelar in. Jag spelar alltid spela window mode. För att det är typ, ja, för att jag har en så jävla stor skärm, så jag väljer att spela window mode för att få en normal storlek. Jag råkar trycka på krysset. Så jag råkar stänga av spelet utan att spara. Nice! Inte riktigt, men vi är vid General Store. Så jag har ammunition igen för att jag råkade stänga av spelet. Och jag har inte sålt något kött och jag har inte tankat någon dunk. Ja! Sånt som händer, men vi fortsätter härifrån då. Köper de två, check out, yes. Ska inte trycka, jag har ju liksom krysset över där liksom. Så den lite sådär. Men, shit happens. Men nu har jag inte tankat dunken i alla fall. För jag fick reda på att maskinen var sönder. Inte slut på bensin. Så egentligen skulle jag behöva ge mig till Hardware Store och köpa mig en ny. Det blir dyrt, för jag vet inte alls vad det kostar. Men jag måste ju kunna få ved. Eller inte ved, men virke. Så ja. Alltså fy fan vilken tabbe. Alltså det alltså jag facepalmar så jädra hårt. Så jädra idiotiskt. Att man kan komma emot escape. Så all kött som jag hade sålt. Det finns inte kvar de pengarna. Det är klart att vi ska lägga oss på sidan här också. Ja då. Flip car. Nej, men det är klart att vi ska lägga oss på sidan. Nej, men sånt som händer. Alltså det är. Mistakes were made. Fail bro 3000. Yes, men vi fortsätter. Alltså, det är inte så mycket. Vi har inte byggt ett mansion och gått miste om jättemycket, utan det är bara lite pengar. Och ja, vi fick tillbaka ammunitionen som jag slösade. Men hallå! Så en sak, note to self. Jag ska sluta skjuta som en jädra idiot och faktiskt skjuta när jag har chans att träffa dem. Och inte trycka på escape. Eller trycka på krysset. Nej, men jag, som sagt, jag kör alltid spela window mode för att jag har en 32-tums skärm. Jag tycker spelen blir på tok för stora om jag kör dem över hela skärmen. Och så kollar runt det här, vad det är. Nej. Sådär. Utan det är bara när jag spelar in som jag kör i så liten upplösning. Men ja, då ska vi se, vad kostar en ny? 199 spänn. Ja, det är väl värt då. Vi måste ju kunna såga. Så. Så där, då ber oss tillbaka till ranchen då när vi har mat och allting. Och så börjar vi bygga på huset. Eller huset på logen / ladan. Gör vi. Blir bra. Tror jag. Oj. Så vi möter på någonting vi kan skjuta. För nu har inte jag sålt ett enda djur här. Och vi börjar få jädrigt dåligt med pengar. Men vi får sälja virke sen. Det får vi göra. Förhoppningsvis får man en bra peng för det. Jag vet inte alls hur mycket man får för att sälja trän. Men det är säkert lite pengar i alla fall. I sånt börjar vi med när vi har byggt klart vårt lagorn. Så där, då får vi tillbaka.
Så, sen ska vi se, jag ska ta ur den här. Sen ska vi väl ta bort den här gamla, för den är ju Paiko liksom. Jag kan såga ett till trämare, men det är inte värt. Vi tar bort den här. Pick up, kasta den där. Det är bra, och upp med dig. Vinklar dig. Så typ, upp med dig. Sådär. Eller var den inte Paiko? Jag fattar ingenting. Varför fyller inte den här upp så? Oh, ja, det var väl två stycken, men jag har inte två dunkar. Jag måste kolla en grej här. Vi får göra så här. Så tar vi den, sätter där. Oj, den sätter där. Den var inte Paiko. Den var bara slut på soppa. Ja, då har vi två. Kan vi jobba snabbare? Det är lite ologiskt att den slutade fungera precis där, men det blir bra. Då ska vi fylla på här också. Så open. Nej, inte du. Inte du jag ska öppna. Du jag ska öppna. Fyller vi på här. Hallå. Men det första personen som vi ser någonting. Det gjorde vi inte. Så refill. Så där ja. Så jag ska städa bort lite skit här också. De bajsar så jävligt mina kycklingar. Oj, voice crack. Bort med dig. Så. Och så stänger vi där igen. Har ni ätit och allting? Ja, de håller sig ganska healthy. Ganska healthy. Inga ägg som ligger här omkring. Ja, men då börjar vi bygga på huset då. Den här kan vi ju ställa typ här bredvid. Så att det finns mat. Då gör vi så att vi startar upp pärlan. Kör fram, backa bak. Så där ja. Och så börjar vi lasta. Fan, alltså, jag undrar varför den inte tankades. Waste of money känner jag ju nu. Att jag skulle köpa en till. Så landar virket snett. Ah, ja. Fan, du ska inte vara så grumpy. Så, försöka lasta någorlunda så man kan få på så mycket som möjligt. Men det känns som att jag behöver inte lägga dem hela vägen in. Jag fick inte platsen till. Så där. Ingen superlastare, men det duger. Kanske inte behöver ta med allting. Ja, det gör vi ändå. Kanske kan åka och sälja det som blir över. Eller någonting. Vi får se. Då ska vi se. Så, hopp in, start. Då börjar vi bygga. Så jädrar, alltså det är mycket grejer här va. Insert, säger jag nu. Det är inte riktigt korrekt, men så ja. Sen måste man väl köpa färg också. Man kan måla huset. Eller blir det rött och vitt automatiskt? I don't know. Därför vi har en stege. Så, nu, ja, det vart det bra. Eller rutt av rutt och vitt. Det var typ det jag ville ha. För det är det mest liksom ikoniska färgerna för en sån där. Då ska vi se här. Bild. Och så middle section. Varför går det inte? Är det för den här? Har vi seriöst byggt den på ett ställe som vi inte kan bygga vidare? Middle section. Varför går det inte det? Går de med bara sätter en liten back då? Där, back. Front till då? Nej. Varför? Ja, det är väl bara demolisha skiten då. Darn it. Får vi se om jag tänker lite mer så här. Om jag försöker bygga det lite längre hitåt då. Vi ser, det går inte ens att bygga här. Av någon anledning. Ja, då får vi sätta den någon annanstans. Frågan är vart. Vill ju ha den här. Vill jag ju. Nu gick det inte ens att sätta ut den. Nu fattar jag ingenting här. Det här går inte att bygga av någon anledning. Vi sätter den här istället då. Typ någonting sånt här. Det är jävligt jobbigt när jag kommer in i mitt... När jag kommer in här, men... Ja, vi gör så här då. Så, och sen så tar vi en back. Så, då har vi ganska lång här alltså. Ja, men det här blir bra. Vi kör på det. Krångelpelle. Fan, jag borde ju märkt att det var någonting som var fel när man inte kunde sätta ut hela vägen direkt. Men det... Man lär sig av spel. Nu kommer jag säkert få kommentarer. Vad jag har varit irriterad när du gjorde så där, men... Jag måste lära mig, eller? Ska vi se. Depp. Så. Ska jag få ihop en loge i alla fall i det här avsnittet? Det har jag konstaterat, alltså. Eller en lagård, eller vad fan man nu ska kalla det. Så. Det är ganska stor i alla fall. Vi kommer behöva mer virke, tror jag. Men mittensektionerna behövde ju jättemycket. I don't know why. Och sen bara baksektion, boom. Och sen de här pinnarna, stolparna, pelarna. Det kan räcka. Typ precis kan det göra. Men då är det på håret alltså. Då är det på håret. Nej, det räcker inte. Satan. Så. Ja, det är bakidén där. Vi kommer behöva såga mer, men vi gör det. Vi försöker få klart. Det gör vi. Jag ska se hur mycket det här TV vi behöver. Oj, jag ska vara igång också.
står det. 4 stycken. Här behöver vi 5 stycken. Så 9 stycken. Men det är ju faktiskt rimligt. Det kan vi ju lyckas med. Så där har vi 6 stycken. Har vi. Och vi har 2 stycken där inne. Ja, vi hugger ner ett trä till. Det tror jag. Det tror jag blir bra. Så. Nu har vi 2 stycken sågmaskiner också. Av rent misstag. För att jag trodde den var sönder. Ja. Nu ska vi inte gnälla över det. Nu kör vi tillbaka till. Och sågar ner den här skiten. Så. Borta den. Så där ja. Nu har vi smidigt här. Nu när vi har 2 mackafjonger alltså. 2 mackafjonger vet du. Nu ska vi se. Här. Den. Den. Nu ska vi se. Jag behöver ju liksom inte ha soppadunken sitta i konstant. För alltså, ja, jag kan ju bara skifta när det blir dålig soppa igen. Alltså. Så där ja. Det har jag väl typ så det räcker. Skulle jag tro. Så. Så. Och sen tar vi den här sista här så kommer det här bli prima. Nu vet jag inte hur lång den här videon är. Men den är ju väl typ 25 minuter. I och med att jag råkar stänga av. Inte. Så. Och så lägger jag samman de här. Så. Nu. Av. Av. Nej, så hoppar vi in och så startar vi den här. En rund pall. Och så skulle vi inte längre så här. Så. Och så tar vi och bygger upp det sista då. Det kommer att bli prima det här alltså. Så. Och så en till planka. Och bilen står ju här. Och så på med den. Boom. Nice. Vi har en allfärdig lagård. Nice. Och det sista vi ska göra nu det är gå in där. Då ska vi ha side barn door. Där. Där. Och så vill vi ha en big ass barn door. Där. Main barn door. Så. Och så barnstall. Vill vi ha. Vi ska göra kossor. Så. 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 Det blir bra. Men jag tror faktiskt att det här kommer vi bygga i nästa avsnitt. För det här kommer ta ett jädra tag. Men om ni tyckte om vad du såg, även fast allt krångel och bråk som har varit i avsnittet, så får du absolut inte glömma att trycka på gilla-knappen. Och prenumerera såklart. Om du är nya på kanalen så hörs vi i nästa video. Tack och hej, löpsteg. Booyah!